So, då så ska ni vara hjärtligt välkomna till vägs ände, höll jag på att säga. Men det är det nästan idag, för tittar vi när vi har gått igenom dagens föreläsning, då jäklar, jag har sagt det förr, att då blir det inte värre än så här. Men efter dagens föreläsning så blir det inte värre än så här. Nej, men vad jag menar med det är att nu kommer vi att titta på tekniker som gör att vi pushar det liksom till där webbläsarna är idag på max, på tekniker som liksom inte ännu används riktigt överallt, men som jag tror kommer att bli de här, vi börjar se det redan, men som kommer att liksom på något sätt vara grundtekniken för webbens nästa steg i att liksom bli en plattform där vi har applikationer och som också serverar applikationer via då sådana här PWA som vi har pratat om. Jag på förra föreläsningen så introducerade jag begreppet PWA, alltså Progressive Web Applications, alltså applikationer som precis som desktop-applikationer eller appar i mobiltelefoner fungerar och känns som om de vore installerade, men som egentligen bara, eller bara, men som egentligen är webbapplikationer, alltså skapade med hjälp av webbteknologier. Idag ska vi gå in och börja titta i detalj på hur vi åstadkommer det här då. Och för att ni inte ska bli oroliga då, på den här föreläsningen, det kommer komma lite ganska avancerade koncept och sådär. Jag kommer ändå försöka sammanfatta det här, koka ner det på ett sätt som gör att det ändå förhoppningsvis känns någorlunda begripligt och lätt att ta till sig. Jag kommer inte att kunna gå in på allt kring det här, för det är så mycket, utan det kräver egentligen att man sätter sig och jobbar med de här teknikerna. Men målet med dagen är lite att liksom få er i rätt riktning och se vad ni kan göra med de här teknikerna och lite hur de fungerar i sin grund. Det här är ingenting som vi kommer, när vi kommer fram till ett massa kodexempel här sen, så är det ingenting som jag kräver att ni ska kunna på era fem fingrar. Liksom, det är ingenting ens som ni kanske behöver göra i kursen om ni inte känner att ni hinner med det. Men det här är en typisk del av kursen där vi tror att i den sista examinationsuppgiften till exempel så kan man få implementera de här sakerna för då kanske ett lite högre betygsnivåsteg. Så att det börjar bli lite mer avancerat just nu då. Men vad alla oavsett ska ändå kunna, för det här är så här saker som kan komma på de här teoribitarna sen. Man ska förstå de här övergripande koncepten som jag pratar om och hur det hänger ihop. Men man behöver inte på detaljnivå liksom kunna exakt hur alla promises hoppar till höger och vänster och hur det fungerar på det sättet. Så att, ja, det är en liten disclaimer för den här föreläsningen då. Men jag tror att det ska bli bra ändå. Vad vi ska titta på idag, om jag kan klicka fram här, så är det de här tre bitarna egentligen som är de stora bitarna för dagen. Det absolut stora, det är service workers. Och service workers är då den här tekniken som möjligör egentligen att vi kan använda webbapplikationer lokalt på datorn, köra dem offline, få till cachning, få upp notiser och andra saker. Vi ska titta på cache storage som blir ganska centralt, och ofta när man hör det här ordet cache storage så är det i samband med att man jobbar med service workers. Även om det här är ett API som är inbyggt i webbläsaren, precis som web storage och andra API när jag har jobbat med, så är det väldigt, väldigt vanligt använt just när det kommer till att jobba med service workers. Också ska vi titta på webbmanifestfilen också, som är den egentligen som möjliggör att vi kan installera våra applikationer på dator eller mobiltelefon. Den är webbmanifest, den är lätt, så den kommer vi kunna svälja snabbt i slutet. Om vi då börjar, så ska vi börja med det här med service worker då. Och här har jag hittat, jag tycker den här är rätt så bra, den här texten, men den kan vara lite, man får bena ut här. Service worker is a programmable network proxy allowing you to control how network requests from your page are handled. Om ni har varit lite uppmärksamma i 026, alltså den parallella kursen här, så kanske ni känner igen det här begreppet proxy. Alltså någonting som ligger
mellan, det kan ju finnas, vi har pratat om reversed proxy som vi har på serversidan, och vi har pratat om klient proxies som vi har på klienten. Och här har vi någon form av proxy, den finns på klienten, och alltså det är någonting som ligger och på något sätt lyssnar av trafik som går mellan server och klient, och det är just vad en service worker gör. Den ligger och lyssnar på trafiken, och sen beroende på vad det här är för trafik så kan den här service workern gå in och göra olika saker. Den kan nöja sig med att bara lyssna på trafiken, den kan, vilket i och för sig inte är en så meningsfull service worker, men den kan titta på trafiken och konstatera att här kommer det ett anrop till den här servern. Vi testar och gör ett anrop till en annan server istället. Den kan liksom styra om. Tittar vi på det ur en mer grafisk vy, så den här bilden har jag ju visat tidigare. Den här lite vilka delar vi har i webbläsaren. Och nu har jag då lagt till på den här bilden. Så jag har lagt till service worker. Det är ju givetvis som så att det är en del av JavaScript-motorn på något sätt. För det här är ett API som ingår, eller en del som tillhör JavaScript. Men vad den gör är att den lägger sig då som den här proxyn mitt emellan browser engine och network engine, network-delen här i webbläsaren, så att vi kan helt enkelt sniffa av den trafiken som går här emellan. Det här låter ju, när man hör det första gången, så låter det ganska intrusiv på många olika sätt. Så den kan ligga och så kan den lyssna på all nätverkstrafik som går här mellan browser och omvärlden. Och ja, så är det. Det finns givetvis väldigt hårda restriktioner till vilken trafik vi kan lyssna på. Det är inte som så att jag kan installera en service worker på min sajt och sen kan den lyssna på all trafik som går till webbläsaren givetvis, utan då är den väldigt begränsad till den trafik som går mellan den servern där service worker installerades på och trafiken till den här sajten då. Man kan inte lyssna på allting annat runt omkring. Men vad som är lite spännande med den här, det är ju att här när vi har service worker, då händer någonting som vi inte är vana vid. Om ni skapar en webbapplikation och så kör ni den i webbläsaren och testar den och ser allting fine, och sen stänger ni ner er flik och stänger ner den här applikationen, då tänker man ju sig också att nu händer det ingenting mer. Nu är det ingen mer trafik som går mellan klient och server i det här fallet. Vi har ju stängt ner min webbläsarflik. Men det här ändrar service worken på. För vad som händer med en sån här service worker, det är att den installeras i webbläsaren. Så besöker man en sajt med en service worker, så installeras service worken i webbläsaren, och den ligger i webbläsaren även efter ni har lämnat sajten eller stängt ner browsern till och med i vissa sammanhang. Ni har säkert märkt detta, och anledningen till att ni har märkt det är, om vi går tillbaka, jag vet inte vad det kan vara nu, 3 år sedan kanske. Så om ni var lite uppmärksamma då, om ni hängde på webben, så helt plötsligt för 3 år sedan så började det komma upp sådana här rutor. Vill du tillåta notiser? Så, och det ser ni säkert ofta nu när ni går in på sajter, så dyker upp en liten ruta och så står det: är det okej att den här webbsajten skickar notiser till dig? Facebook till exempel. Då kan man godkänna de här notiserna, och sen stänger man ner webbläsaren, och lik förbaskat kanske i operativsystemet så helt plötsligt dyker upp en liten notis att bara nu har du kommit ett nytt inlägg på den här sajten eller vad det kan tänkas vara. Och det som händer då, det är just den här service worken som ligger i bakgrunden och snurrar, och då kan det vara som så att webbläsaren, att även om ni har stängt ner webbläsarfönstret, så finns det någon process som ligger, jag tror Chrome heter en Chrome helper eller något sånt här, Chrome-bit som ligger och snurrar i bakgrunden och tar emot sådana här push-meddelanden från ESA eller från den servern som har installerat service worken, och sen visar den det som notiser i användarens operativsystem. Så att som användare kanske det är just de här notiserna man har märkt de här bitarna på framförallt. Men jag kommer inte att fokusera jättemycket på notisbiten idag. Och anledningen till det är att jag vet inte hand upp hur många är lite irriterade på de där som kommer hela tiden. Jag är i alla fall. För nästan varje sajt man går in på så får man en fråga: vill du tillåta notiser? Nej, jag vill inte tillåta notiser. Så att jag misstänker att just notisbiten kommer nog hända vissa grejer med, och att man kan stänga av det där beteendet på lite olika sätt framöver. Däremot så gör de här service workers mycket mer grejer än bara visa notiser. Det handlar väldigt, väldigt mycket om att kunna cacha data och jobba med applikationer offline. Då. Det är det vi kommer fokusera lite mer på idag. Tittar vi då vad vi har för möjligheter. Cachning är en stor bit. Och vad är cachning egentligen? Det är ett svårt ord, men det handlar helt enkelt om att istället för att
springa hela vägen till källan och hämta någonting, så är det mycket möjligt att den här resursen finns mycket närmare. Vi har pratat om det tidigare. Det kan vara som så att en bild till exempel, istället för att jag webbläsaren ska behöva anropa en server på andra sidan Atlanten och hämta bilden, så är det mycket möjligt att den här finns cached dels kanske redan i webbläsaren eller via någon CDN eller någonting på vägen som gör att vi inte behöver hämta, gå hela vägen och hämta bilden. Det är det som är cachning. Normalt sett i webbläsaren så har vi haft svårt att styra det där. Alltså vi får helt enkelt förlita oss på att webbläsaren gör ett någorlunda gott jobb med att cacha resurser åt oss. Det har varit svårt att styra det. Det har gjorts lite försök. De där försöken har inte alltid fallit väl ut. Och det har gjort i sin tur att det har kommit tekniker och man har tagit bort tekniker för det här helt enkelt. Jag gick en steg fram. Men nu så har man då hittat en cache storage som det här API heter som fungerar bra och som de flesta verkar vara rätt så nöjda med. Så att det ska vi titta lite vidare på. Det handlar helt enkelt kort och gott om att cache resurser i webbläsaren. Och det är på något sätt grunden till nästa steg då, att göra applikationer som fungerar helt offline. Och när jag menar helt offline så är det helt enkelt så att ni ska kunna ta en dator som inte har någon internetuppkoppling överhuvudtaget och så skriver ni in URL:en till exempel till er applikation. Och när ni trycker på enter så istället för att få den här dinosaurien som springer fram och tillbaka, det är ju kul att spela men det är inte alltid roligt när det inte är det man vill åt, så laddas den här applikationen och den startar precis som om ni hade nät. Givetvis med data som kanske inte är helt uppdaterad, det är ju det som fanns så att säga när ni loggade in senast eller använde applikationen senast. Men den kanske fortfarande fungerar att använda och så fort vi får nät så kan den här datan börja synkas i bakgrunden. Det är de bitarna som rör offline support där. Vi kommer att titta lite mer på det nästa vecka. Push notifications har jag redan berört, så det säger jag inte så mycket mer om. Man kan göra något som heter client-side load balancing och det kan till exempel vara att kommer jag inte på något bättre exempel, men vi tar att ni skriver en vädertjänst i webbläsaren. Och så visar det sig att ni kan använda SMHI, ni kan använda YR, ni kan använda YLE eller vad det finns för fler sådana här vädertjänster. Men de kanske inte är så pålitliga, ibland så tar de lång tid att svara och sådär. Då kan man med hjälp av en service worker se till att så fort vädret försöker hämta så kan service workern gå ut och fråga alla tre API:erna. Och den som svarar fortast, den datan levererar service workern tillbaka. Så att när ni skriver applikationen så behöver ni inte ens tänka på de här nätverksbekymren som kan uppkomma, utan ni låter service workern ta hand om det här och helt enkelt skicka den data till er som svarar snabbast. Kan man ju givetvis använda till att lastbalansera på andra sätt också, men det skulle kunna vara ett exempel. Ja, när vi nu ska börja skriva service workers så har vi lite förhållningsregler som vi måste tänka på. För det första så är det HTTPS som gäller. Alltså ni kan inte ens installera en service worker om den inte har installerats via en säker krypterad uppkoppling. Och det säger sig nästan lite själv att en sån här service worker är ganska kraftfull. Om någon lyckas modifiera den här service workern på vägen från servern in i er webbläsare, då har de helt plötsligt väldigt, väldigt stora möjligheter att läsa av all trafik till den här sajten och ligga i bakgrunden och kanske skicka vidare den här till någon attackerares sida eller något liknande. Så att när man tog fram service workers så sa man för att överhuvudtaget kunna köra service workers måste de komma från HTTPS. Och det är ju fine. Vi kommer inte att jobba på något annat sätt. Vi kommer i 026-arna alldeles strax och titta på hur vi installerar våra certifikat och hur man gör det. Det är en väldigt enkel process numera. Så det ska inte vara något problem. Ni ska helt enkelt aldrig driftsätta någonting som inte går över HTTPS och så är det egentligen end of story. Webbläsarna kommer ju också framöver nu och börja trycka mer och mer på det här. Så om inte allt för lång framtid så tror jag att det kommer att få upp varningsmeddelanden till och med om man inte använder HTTPS. Det är inte så många år borta i alla fall tror jag. Så den kan vi lösa. Det som är skönt dock är att när ni sitter och utvecklar nu och sitter på localhost, då behöver ni inte bry er om HTTPS utan localhost är undantaget när man installerar just service workers. Så brukar det vara med de flesta webb-API som vi jobbar med att kräver de HTTPS så fungerar de ändå localhost och det är just för att vi ska kunna sitta och utveckla utan att behöva installera certifikat och sådär. När vi jobbar i service workern
tänker, om jag visar den här bilden igen, om ni tittar var den här ligger nu då och jobbar, så ligger den och jobbar och lyssnar på nätverkstrafik. Och det är faktiskt så att den tar emot nätverkstrafik och sen så kan den frysa det här om vi gör synkrona anrop. Då stannar hela nätverkstrafiken upp till webbläsaren. Så det är en ganska allvarlig grej. Det är lite som att frysa hela main-tråden. Därför när man har tagit fram den här så har man tryckt på att det är bara asynkrona anrop som tillåts här i. Och ni kommer att märka det, att det är väldigt mycket så fort man försöker göra någonting så det man får tillbaka ett promise. Så det här med sync await är något som ni absolut kommer att få användning för om ni tittar mer på service workers. Jag har skrivit att man ska vara proficient i promises och det är just av den anledningen. Alltså att ni ska vara väldigt, eller man behöver inte vara skicklig på att använda de här, men man behöver vara bekväm med att använda promises. Helt enkelt för att det är det som används rakt överlag här i de här API-erna. Det behövs också en modern browser, eller en modern webbläsare. Tittar vi idag så alla de populära webbläsarna har stöd. Safari var de sista som spretade emot och vi var lite, var för 2 år sedan tror jag, var lite nervös att det inte aldrig skulle ske att Apple skulle ta in Service Worker. Då hade de kanske dödat den biten, men de har nu tagit in det och det fungerar bra där i också. Det finns några nyare bitar som inte jag hunnit titta på som jag vet det bara fungerar i Chrome, men det, då börjar vi verkligen gå på det avancerade spektrat. Bra att veta också är att när man installerar en service worker, jag vet inte om ni kommer ihåg när vi pratade om workers, så gick de i en egen worker task queue och de hade ett eget global scope. Eller ett scope. Det är samma sak med en service worker, att den har sin egen liksom kö och den har sitt eget globala scope. Så den delar inte det här med Windows. Och det innebär att vissa API:er då inte tillgängliga till exempel i ett service worker scope, utan domen som vi har pratat om tidigare, den kommer ni bara åt via huvud Windows-scopet. Så vill man i en service worker påverka domen, nu kanske man inte brukar göra det direkt, men det man får göra i praktiken då, det är att skicka meddelanden till huvudkön med hjälp av post message. Vi tittade också på det, ni får gå tillbaka till worker-föreläsningen om ni vill veta lite mer kring det. Jag kommer inte prata så mycket om det idag, men det går att kommunicera mellan huvudtråd och en sån här service worker i alla fall med hjälp av meddelanden. Jag ska bara nämna, nu har jag inte gjort klart den här sliden helt och hållet här, men när jag pratar om scopes då, så är det ju så att när ni sitter och skriver normal JavaScript-kod i index.js, då befinner ni er i ett scope som är alltså, räckvidd på svenska, jag vet inte, jag brukar säga scope. Ett scope som är window i många fall. Alltså skriver ni bara till exempel JSON rakt upp och ner eller set timeout, då kommer webbläsaren att gå och leta och hitta det här översta scopet som är Windows, som är det globala liksom objektet när ni sitter och skriver normal JavaScript-kod. När vi nu sitter och jobbar i service workers eller workers så finns det lite andra scope. En vanlig worker thread använder något som heter worker global scope. Och i en service worker så använder man service worker global scope. Och service worker global scope ärver ifrån worker global scope. Och det innebär helt enkelt att en service worker har samma tillgång till allting som en worker har tillgång till. Men ytterligare lite bitar som är tillagda då. Men för den skull så är det ingenting som ärver från window, utan window är ett liksom separat spår här. Vad jag vill säga med det egentligen, det om vi bara går till denna först, det är just det här att en service worker kommer åt mycket, men den kommer inte åt allt. Den kommer inte åt domen, den kommer inte åt web storage till exempel. Men däremot så kommer den åt cache storage API, fetch API, index DB och så vidare. På samma sätt som Windows också kommer åt de här API-erna. Jag har skrivit JSON där nere, det är faktiskt så man kommer åt JSON API också. Men jag skulle rekommendera att inte använda det helt enkelt för att det är ett synkront API. Om ni skulle köra med JSON parse eller Stringify på data som kommer över, ja, parse i det fallet, data som kommer över nätverket, så vet ni då inte hur mycket data det är och då kan det bli problem. Men vi kommer använda fetch ganska mycket när vi jobbar med service workers och då har man ju den här inbyggda asynkrona JSON-metoden därpå som man kan använda istället. Jag har skrivit self här också och jag vet inte om vi har pratat om det här eller nämnt self, jag minns faktiskt inte. Men om ni
skriver self. I bara en vanlig index.js-fil, då kommer self att referera till window. Så self refererar till det scope, det globala scope som man befinner sig i. Så är ni i app eller bara i index.js i en vanlig modul och skriver self, då kommer ni till window. Är ni i en service worker och skriver self, då kommer ni till den här service worker global scope. Och det kommer att betyda i praktiken att när vi är i en service worker, istället för att skriva window.saker så skriver vi self.saker. Det är en sån här skillnad ni kommer att märka. Ni får bryta in om det är något, annars kommer jag bara babbla på i den här takten, för jag har lite att gå igenom idag. Men Mats, du får också bryta in om det är något. Vad vi ska titta på nu då, det är en sån här service worker. Och generellt sett att jobba med service workers är lite bökigt. Det finns en viss kritik mot service workers, och det är att man kan faktiskt göra bort sig här på ett litet sätt som man inte kan göra kanske med en vanlig webbapplikation. Om ni råkar producera felaktig kod som kommer ut i webbläsaren, så är det ju ofta väldigt, väldigt enkelt att fixa till sina misstag. Ja, man rättar den felaktiga koden och nästa gång användaren uppdaterar webbläsaren eller går in på sidan, så är alla problem borta och så är det löst. Liksom. Det är ju en rätt så smidig uppdateringsmodell vi har. Med service workers så är detta lite bökigare, för man kan faktiskt, och det finns väl exempel på det, där man har lyckats skeppa service workers som hamnar i någon form av liksom moment 22-historia som gör att de inte kan uppdatera sig själva och sitter fast med en gammal version av den här service workern installerad, som i princip bara breakar hela sajten. Och då kan man liksom hamna i det här att användare som har fått den där service workern installerad, de kan inte besöka sajten längre om de inte helt enkelt byter webbläsare eller manuellt går in och raderar den här service workern ifrån webbläsaren. Så att här finns det potential att ställa till det för sina användare, så att när man använder service workers i produktionsmiljö så behöver man vara lite försiktig och testa tidigare och vara ganska påläst helt enkelt. Som tur var befinner inte vi oss direkt i produktionsmiljö just nu, utan vi kan ju experimentera på och labba på, och det är inte hela världen om det inte fungerar så som vi hade tänkt. Så att det är ju ganska skönt på det sättet. Men jag vill ändå varna för det finns viss kritik mot service workers, och det rör just de här bitarna att man faktiskt kan ställa till för sig. Vi ska titta på en service workers livscykel, för det här är någonting man bör i alla fall känna till lite då. Och vad som händer är att på normal sätt så har vi ingen service worker. Men helt plötsligt så kommer ni på att ja, men vi skulle behöva en service worker. Vi behöver cacha information eller på något sätt göra vår sajt offline kompatibel. Då kommer ni kommer kolla på det här. Kommer ni registrera en service worker i er kod. Och då kommer den här service workern gå in i lite olika tillstånd. Och det första som händer är att den går in i, om det inte finns någon service worker sedan tidigare, så går den in i installable-fasen eller installing-fasen. Det här är precis när den håller på att installera sig i webbläsaren, och i den här fasen så brukar man prata om att man till exempel kan cacha resurser för att få applikationen att börja fungera offline till exempel. Det är någonting man brukar göra i installingfasen. Sen när den är färdig så går den, här kan den ju misslyckas också, den kan misslyckas med att lyckas cacha resurser och den kan också misslyckas med att installeras överhuvudtaget, och då kommer man att kasta ett undantag, så får vi väl hantera det på något sätt. När den har installerat sig, då går den in i aktiveringsfasen, så den aktiverar sig, och när den är aktiv sen så kommer den att ligga och lyssna. Då kommer den att ligga och lyssna på meddelanden och annat som kommer från servern eller från klienten till servern. Även från servern till klienten i de få fall vi kanske jobbar med push-meddelanden. Så den ligger och lyssnar på det, och då kan vi hantera de här meddelandena. Men det kan också vara som så att den terminerar, den avbryts, avslutas. Och här kan webbläsaren styra lite hur den vill att det här ska hanteras. Så att, man får aldrig utgå ifrån att en service worker bara fortsätter att fungera för alltid. För det är verkligen så där att den kan plockas bort av webbläsaren, och så får vi installera den nyaste versionen som den hittar då istället. Det här är flödet för en ny installation av en service worker. Sen blir det bra mycket mer komplicerat när vi nästa steg vill uppdatera vår service worker och skeppa ut en ny service worker. För då, om det redan finns en aktiverad service worker, då kommer den andra att hamna i en waiting state och ligga och vänta på att den här
gamla service workern inte längre har några uppdrag och då kan den försvinna och så kan den nya gå in och ta över och sådär. Så det finns modifieringar man kan göra till den här bilden. Jag har skrivit den länk där nere, den är rätt så bra, den är rätt lång, men om man verkligen vill sätta sig in i det här så kan jag rekommendera det här, och det är väl Google som ligger bakom det här. Jag tror också, om jag inte minns fel, jag har inte kollat upp nu, men jag är ganska säker på att det är Google som i alla fall föreslog det här från första början. Jag kan ha fel på det, så citera mig inte. Något som är viktigt att veta också, det är att vi kan inte installera en service worker förrän dess att användaren har besökt vår sajt, såklart. Vi kan inte liksom, utan att en användare har besökt vår sajt, så kan vi inte bara pusha ut service workers till alla användare på internet. Så funkar det inte, utan användaren måste ju manuellt besöka vår sajt första gången. Och den service worker som installeras första gången man besöker sajten, så länge användaren inte laddar om sidan, så kommer den service worker aldrig att aktiveras. Den kommer bara liksom och installera sig, men den kommer inte att aktiveras. Utan det är först när användaren besöker sidan på nytt, alltså andra gången, alternativt laddar om sidan, som service worker kan börja hantera nätverksanrop. Och det är rätt lätt att lura sig på, jag har märkt när man sitter och debuggar. Så det är inte sällan man kommer på sig själv att man måste refresha sidan två gånger. En gång för att få in den nya versionen av service worker, och en gång för att den faktiskt ska börja aktivera sig. Så man får passa sig lite när man sitter och jobbar med de här. Då ska vi titta på hur vi gör, hur vi får in en service worker, och så ska jag sen, jag lovar er, ni ska få se ett exempel på hur det här ser ut i webbläsaren också, så att vi knyter ihop allting. Men vi tittar först och främst då på hur vi registrerar en service worker, och sådana här workers och service workers i allmänhet, de ligger som egna JavaScript-filer. Ni kan alltså inte skriva service worker-kod inuti en annan JavaScript-fil, utan man skapar en separat fil som blir service worker. Och det är på samma sätt om ni skapar workers i allmänhet, så skapar man dem som egna filer. En worker i allmänhet, den kan man lägga i princip var man vill. Ni kan lägga den i source-katalog under någon liksom långt ner någonstans. Det spelar ingen roll. Men service worker är lite speciell. Och det är det här med säkerhetsmodellen då. Tänk på att den här ligger och lyssnar på nätverkstrafiken. Och för att den ska kunna lyssna på all nätverkstrafik till er applikation, då måste också service worker ligga i roten på er applikation. Och det är därför jag har lagt den här då i public-katalogen. Vi brukar inte lägga JavaScript-filer i public-katalogen, va? Utan vi har sagt att vi lägger dem i source tillsammans med allt annat. Men skulle jag ha lagt min service worker inuti source-katalogen nu istället, då skulle den bara kunna läsa filer som går ifrån source, eller i det här fallet som när vi har Snowpack så är det ju /js i webbläsaren då. Då kan den bara läsa data som finns under /js. Då kommer den inte åt index.html, den kommer inte åt styles.css, den kommer inte åt bilderna, den kommer inte åt någonting som ligger här ute. Så därför har jag helt enkelt valt att lägga service worken ute i rotbiblioteket på det här sättet. Det är också ganska vanligt att den där service worker-filen heter sw.js. Jag valde nu att skriva ut service worker här för att vara extra tydlig, så att man jobbar in det där namnet då. Men väldigt vanligt är att man ser sv.js. Okej, okay, så vi bara skapar en tom JavaScript-fil där. Sen behöver vi på något sätt kicka igång den här service worken då. Och det gör vi i vår vanliga index.js till exempel, eller alltså i den vanliga JavaScript-koden som vi har lagt i vår source-katalog. Tittar vi här så är det ett antal koncept här som jag har valt att ta med, och det är för att ett, man ser ofta det här exemplet när man googlar runt på service workers. Två, det är två koncept här som vi kanske inte har pratat så mycket om, så jag kan tycka att det kan vara bra att vi får in dem nu. Och tre, det här exemplet som jag har jag försökt skriva om då, så att vi använder oss av async await istället, för det underlättar, det gör det mycket, mycket mer läsbart. Jag har märkt att när man surfar runt och letar efter exempel på service workers, så är det väldigt, väldigt ofta man använder then och catch. Men det är väldigt sällan, eller väldigt sällan man ser just async await. Problemet med then och catch, det är att koden blir till sist hopplöst jobbig att följa. Så att i mina exempel här har jag skrivit om det med sync await istället, helt enkelt för att det ska bli lättare att läsa. Men vi tittar vad vi gör här. När vi ska registrera en service worker, det första man bör göra då, det är att
använda den här, if service worker in navigator. Vad betyder det här? Jo, det betyder helt enkelt att vi tittar om navigator-objektet har service worker någonstans som objekt inuti sig. Alltså har den här webbläsaren stöd för service workers. Det är i praktiken det vi kontrollerar. Nu kan man ju dock diskutera att vi skriver ju den här koden i ECMAScript-moduler. Och då är det ju så finurligt att har webbläsaren stöd för ECMAScript-moduler, ja, då kommer den också ha stöd för service workers. Om det inte kan finnas någon liten version någonstans där det fanns stöd för ECMAScript-moduler, men inte det ena men det andra. Men jag vill ändå visa bara på det här, för det här är någonting som man stöter på ganska ofta och som kallas då feature detection. Alltså att vi kontrollerar först om en feature finns tillgänglig innan vi börjar använda den. Och givetvis kanske det här bör följas av någon form av else-sats. Alltså om den inte finns tillgänglig, vad ska vi göra då? Är det som så att vi kan få vår sajt att fungera ändå? Förhoppningsvis, för det kanske bara är offline-stöd och sådär som inte fungerar. Kanske det är bra att visa någon banner för användaren där det står att observera att din webbläsare stödjer inte offline-läge så att din data sparas inte vid bla bla bla. Eller något sånt där, bara så att man informerar användaren. Feature detection, det kom väl för en, det blev väl populärt för 15 år sedan och sånt där. Innan feature detection så hade vi det här browser detection istället. Och då var det snarare som så att det stod if browser equals Internet Explorer, then gör det här. Men det insåg man ganska snabbt att det var en dålig idé, helt enkelt för att helt plötsligt så fick internet eller Firefox, Netscape Navigator stöd för de här sakerna som de inte hade tidigare, men de kunde fortfarande inte accessa sidorna. Så det har man gått ifrån sedan många år. Nu jobbar man väldigt mycket med feature detection. Jag vill att ni känner till det begreppet och att ni har säkert sett det när ni surfat runt, så ser ni att man ofta gör så här, man testar om det finns innan man använder det. Det är det första begreppet och jag kapslar bara in allt det här i en if-sats, pangbom. Det nästa jag har valt här att göra det är att, och det här har inte heller pratat så mycket om, men på window-objektet så kan ni lägga en händelsehanterare, en händelselyssnare som lyssnar på load. Den här löser helt enkelt ut när hela sidan har laddat, när den är färdigladdad. Det här betyder också att den koden som ligger här inne, den kommer köras först när hela sidan har laddats. Skulle det vara som så att man råkar ut för olika typer av timingproblem och sådär, att oj, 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 det verkar inte som att skriptet har hunnit läsas in eller någonting, då kan man alltid vänta på den här add event listener on load. Och då vara säker på att resurser till exempel har lästs in. I och med att vi använder ECMAScript-moduler, vi har den här defer by default, så att skriptexekveringen påbörjas först när sidan har laddats. Tveksamt om man behöver använda den här. Jag tror inte man behöver använda den. Men det här är återigen en sån här sak som när ni tittar på exempel så kommer ni att springa på det här. Och jag vill att ni känner till i alla fall den här mekaniken. För den är fortfarande vanligt förekommande. Så det är helt enkelt så att när sidan har laddat färdigt, då ska den här asynkrona, som det är då funktionen som vi har. Och nu har jag ändå missat massor och ändrade det där till narrow function. Jag trodde jag hade gjort det. Ja, jag använder en vanlig function här helt enkelt för att jag har skrivit av ett annat exempel. Men jag borde ha bytt den där till narrow function också. Det går ju lika bra det. Det spelar ju mindre roll. Vi använder inte this i det här fallet, så att här spelar det verkligen ingen roll. Men det är en asynkron och det är lite viktigt för att jag vill använda mig av await här inne då, istället för att behöva jobba med promises then och catch. Så när sidan har laddat färdigt, då körs den här funktionen och det som står här. Det första jag inleder med är att göra en try. Och nu börjar vi jobba med saker som kan misslyckas. Jag skrev ju här att det kan bli ett fel när man installerar sin service worker. Då är det viktigt att ha den här try här så att vi får reda på om någonting hände, om någonting gick fel, och så kan vi hantera det felet. Så jag gör en try catch. Och vad är det jag gör en try på? Jo, jag kör min service worker navigator.serviceworker.register. Här registrerar vi helt enkelt service worker. Det är sättet att göra det på. Och observera nu då att den ligger i roten här för att den ska kunna lyssna på hela vår sajt som vi har byggt. Det finns konfigurationsobjekt ni kan skicka in till register där man kan styra vissa parametrar, exempelvis vilket scope den här service worker ska ha. Men då kan ni bara göra scopet smalare. Ni kan bara svala av det och säga att den får bara lyssna på
till exempel den här katalogen eller den här katalogen. Det går att göra. Ni kan inte säga att jag vill ha ett större scope, för då hade ni helt plötsligt kunnat börja lyssna på kanske andra saker som ni inte ens har kontrollen över. Så det går inte. Jag får tillbaka ett registration-objekt och jag väljer att spara det bara för att kunna skriva ut lite i debug eller i loggen här vilket scope den här service worken är installerad på, att allting gick bra. Ett tips är att ha den här typen av loggfunktioner när man jobbar med service worker är inte dumt. För saker och ting händer inte alltid i den ordning man trodde att det skulle hända. Och då är det rätt så skönt att bara kunna se här, okej, registration success, för den registrerade sig och sen hände detta och så hände detta och så hände detta. Så att ni kommer se det rätt överlag att jag har mycket konsollogg, bara för att tala om hela tiden vad min service worker gör. Och jag har också valt att skriva liksom service worker colon bara för att veta tillsammans med alla andra loggmeddelanden att det här är service worker som gör det här just nu och ingenting annat. Det kan man ju givetvis titta på i så småningom titta i vilken fil det här kommer ifrån, men det här blir mycket, mycket tydligare tycker jag. Den här nu, när jag kör det här, då kommer den här att säga localhost 8080 till exempel, om det är som så att jag kör det här lokalt, eller https mysite.se, observera https, för annars kommer den inte att kunna registrera sig då överhuvudtaget. Men jag kommer ju att sitta och utveckla lokalt. Ja, det var steg ett. Sen kommer steg två, då får vi gå in i service worken och titta på vad vi kan skriva där. Och här har jag radat upp till att börja med då ett antal händelsehanterare eller eventlyssnare. Det vi kan notera med dem är att jag sätter inte dem då på window eller document eller något sånt här, utan jag sätter dem på self. Alltså jag self pekar på det här globala skåpet för en service worker, så att man kan precis säga att jag sätter det på service worker. Så jag registrerar en händelselyssnare. Och då finns det ett antal stycken, jag tror det finns kanske dubbelt så många som jag har visat här. Men jag tog, då plockade de fem som är kanske de mest centrala. Vi har install, activate, fetch, message och push. Install, om vi börjar med den, så är det den här som helt enkelt kör under installationsförfarandet. Under tiden som service worken håller på att installeras och innan dess att den går över i activation-fasen. Ja. I den här då install, där brukar man rekommendera att till exempel cacha resurser som behövs för den här applikationen. Om man vill få möjlighet att göra det redan när man kör igång, då kan man göra det i install. Activate, det var nästa fas den gick över till när den har blivit aktiverad. Här kan det vara bra att rekommendera man att till exempel rensa upp gammal cachning som kanske finns i webbläsaren. Att har vi haft en version av service worken installerad tidigare och så har det kommit till en ny version, då kanske den gamla cachen, eller då ligger troligtvis den gamla cachen kvar, och då kan man rensa upp den, det kan man göra här i. Och här ser ni också att jag längst upp har valt att skapa en konstant som heter version. Där ser man lite olika varianter på, oftast kanske man ser V1, V2, V3, V4 och så har man ett uppräkningsnummer, men ja, jag kan väl tycka att det är bättre att vi kör med den här versionsstandarden som vi har lärt oss, och då kan ni också hantera den på samma sätt. Alltså om det är någonting som inte är så kritiskt, då kan ni uppdatera den sista siffran, och medan om det är en kritisk grej, då kan man uppdatera den första siffran, och då skulle man kunna eventuellt använda det här för att testa om man behöver skapa en ny cache till exempel. Men ja, det är väl bara för lite smidighet som jag har lagt in den där. Sen har vi en fetch, och efter det att Activate har gått här, så att den här service worken är aktiverad, så fort då en användare eller webbläsaren överhuvudtaget via er sajt försöker göra någon form av nätverksanrop, alltså hämta en bild, användaren klickar på något som leder till att en sidan laddas om, du kommer till en ny HTML-sida. Alla sådana anrop kommer innebära att den här fetch anropas. Så för varje nätverksanrop som webbläsaren gör på er sajt så kommer fetch att anropas en gång per request som inträffar. Så i fetch blir det ju lite mycket, alltså här gör man ju själva arbetet sen då. Det är här vi kan ligga och lyssna på den trafiken som kommer. Och det gör man genom den här eventinformationen som skickas in här i event. Om man skriver event.request så kommer man åt request-objektet. Och i och med det så kan vi då titta på vad innehåller den här. Är det en speciell URL eller vad ska vi göra med den då? Här är också utmärkt att cacha resurser. Alltså man kan tänka sig att det man gör när det kommer förfrågan, så det absolut första man gör är att titta i cachen om den här requesten finns cachad. I så fall bara ger man tillbaka den till webbläsaren direkt. Och sen efter det så går man och hämtar den här resursen och så cachar man den på nytt.
Det skulle kunna vara ett sånt här use case. Det gör ju att den här sajten kommer att vara jättesnabb. För så fort användaren klickar i princip så kommer datan att vara där. För att den har inte behövt gå över nätverket utan den har hämtats från cachen. Och då får vi se om ni är med. Vad finns nackdelen med det där då? Är det någon som vill svara på vad nackdelen är med att göra det där? Att jag läser det från cachen och sen hämtar jag datan från servern. Att cachen skickar fram tillbaka till server, eller hur? Ja, precis. Den kommer ju att skicka till, den kommer ju skicka ett anrop. Den kommer att hämta datan från cachen och sen skicka ett anrop till servern och hämta ny data. Men vad innebär det för den användaren som gjorde det här anropet? Eller den applikationen som gjorde anropet? Jo. Datan kan ju ha förändrats på servern. Just det. Vi får hela tiden en minus ett gammal data. Det vill säga, jag får hela tiden data som kan vara liksom lite för gammal. För den data jag ser var inte den som hämtades nu, utan den hämtades för förra anropet hela tiden. Man kan jobba runt med tekniker för det där också, givetvis, och jämföra. Och sen så skulle man kunna, om man ser att det kommer ny data som var uppdaterad, så kan man skicka upp den i efterhand också. Det finns så mycket liksom, bitar man kan jobba på det här. Och det finns många olika sätt att lösa det. Jag har en liten enklare variant vi ska titta på, där jag istället för att först skicka cachad data, så hämtar jag datan först, cachar den om den fanns och sen skickar upp den till användaren. Och det är ett sätt som lämpar sig bra om vi ska jobba med offline-applikationer till exempel. Messages, ja, det är helt enkelt att vi fått meddelande från huvudtråden. Om vi vill jobba med meddelanden så kommer den där. Push, intressant om servern då väljer att skicka ut data server push till, eller pusha data till vår service worker även efter vi liksom har stängt ner vår applikation. Och det är då fallet med notifieringar. Så att om servern märker att den här användaren borde få en notifiering, då kan den skicka ett push. Då kommer service workern att vakna, ta emot det här pushet och sen kan den då använda notification API:et och skicka en notifiering till användaren. Det kommer jag inte heller att titta på. Det är ett rätt lätt use case att implementera, så det kan man gärna titta på om man vill få till den funktionaliteten. Som sagt, lite smått irriterande dock, så det är väl också en anledning till att jag inte går igenom den något vidare. Vi ska, innan vi tar en liten bensträckare här, så ska jag bara visa den här cachen då som jag pratade om. Jag sa ju att vi cachar saker hela tiden och mycket, mycket handlar om att cacha saker. Om ni går in i er webbläsare och så tittar ni under application, så har ni ju den här då cache storage här nere. I den här cache storage så kan ni kan skapa hur många sådana här storage ni vill egentligen. Jag har valt att skapa för den här localhost 8080 nu då, så skapade jag en som jag döpte till 2.0.0. Alltså jag hade version 2 av den här cachen. Och tittar vi i den här, det som sparas i den här cachen, det är request-objekt tillsammans med sina response. Alltså ett request som sker från webbläsaren, då sparas hela request-objektet som nyckeln. Och hela responsen vi får tillbaka är värdet till den här nyckeln. Innan, när vi har jobbat med nyckelvärdepar, så har vi jobbat med en textsträng, va? Till exempel high score. Och sen har vi jobbat med ett värde i form av kanske JSON-data eller någonting. Den här cachen fungerar som så att den tar hela request-objektet som en nyckel och hela responsen som ett värde. Det kan låta jättekomplext, men det gör det väldigt, väldigt smidigt, för det betyder att vi kan bara ta och cacha ner responsobjekt och använda requestobjekt som nycklar hela, jättelätt, utan att behöva fundera på, är det här post eller get, eller är det vilka accept headers används, eller ja, massa sådana här detaljer vi inte behöver bry oss om, utan vi bara trycker in det i den här cachen och så finns det där och så hanterar det här för oss. Och här ser ni då, när jag har kört den här applikationen, så har den, dels har den cachat en massa Snowpack-grejer, och det är ju sånt som jag kanske inte ens visste fanns eller tänkte på fanns, men den har tagit hand om det när jag kör det här lokalt. Men däremot har den också cachat styles, favicon, ja, men den verkar, i det här fallet är det memory-spelet, den har cachat det mesta som vi använder här, verkar det som. Det finns ju lite så här, man kan slå upp ID och man kan räkna hur mycket som finns i cachen och sådär, men man behöver väldigt sällan tänka på det, utan väldigt, väldigt mycket här går åt att bara spara ner objekt och läsa upp objekt ur den här cachen. Efter rasten ska vi titta på hur det går till, för det är lite spännande, minst sagt.
Men jag kommer ta några enkla exempel bara på att visa på vad man kan göra. Och sen så ska vi också titta på hur det här ser ut då när jag kör applikationen. Men jag tror vi tar en 10 minuters bensträckare, för det behöver vi nog för att hänga med på det här, tänker jag. Då ska vi bara se hur jag gör det. Vi tittar vidare då på exempel. Och shit, nu har jag inte delat skärmen här. Det måste jag göra. Eller gör jag det? Jo, ja, det. Jag delar skärmen. Ja, men härligt. Ska vi se. Vad ska vi se? Jo, vi ska titta på det här med att cacha grejer då. Och det första exemplet som jag gör, det är det här att vi befinner oss i den här installationsfasen av service workern. Och så vill jag bara helt enkelt cacha viss data. Inte nödvändigtvis all data, men jag vill cacha vissa delar. Och det handlar egentligen mer om att jag inte fick plats på ett vettigt sätt på sliden. Men det är ju lätt att bygga vidare på det här om man vill. Vi kan väl titta då. Vi har den här install-hanteraren som går. Jag bara loggar att nu så installerar vi och vilken version det är. Jag skapar mig en asynkron funktion som jag döper till cache assets, kan ju givetvis heta vad som helst. Det här ser man kanske inte alltid att man gör, att man skapar en funktion så här, men det blir bra mycket lättare när man gör det och hanterar det här. Det blir lite mer logisk kod. Vad man ofta ser om ni tittar exempel, så skriver man all kod mellan parenteserna här i wait until här nere, och det gör att det lätt blir lite svårt att hänga med. Så jag bara skapar en funktion, vi ska titta på den strax. Och sen är här en liten nyhet då också. Och det är på de här eventen som vi har i en service worker, så finns det några metoder inbyggda, bland annat den här wait until. Och eftersom allting som sker här nu är asynkront, så vill vi inte att den här installationsfasen ska upphöra förrän vi är klara och har cachat de bitar vi vill cacha. I vissa fall kanske vi vill att den går vidare, men i just det här fallet så önskar vi att stanna installationsfasen tills dess att vi har tagit och cachat alla resurser och vi vet att allting fungerar. Då kan du gå vidare och aktivera det. Då får vi tala om, med hjälp av den här metoden wait until som finns på event, så kan vi tala om att ja, men vänta tills det här som vi vill utföra nu är klart. Den här wait until tar då ett promise som argument. Och vad returnerar alltid en asynkron funktion? Jo, en asynkron funktion returnerar alltid ett promise, eller hur? Så att i kort så säger den här bara att gå inte ur installationsfasen förrän dess att cache assets är helt färdig. Alltså den har kört det som den önskar att köra. Och då kan vi gå in i cache assets och kolla vad den gör. För det första så öppnar vi, eller vi använder oss av self. För caches här, den kommer vi åt via self. Jag hade inte behövt skriva self i det här fallet, men nu gör jag det för tydlighetens skull. Precis som vi försöker skriva window dot när vi använder API som finns på window-objektet. Self.caches.open, och sen så talar jag om vilken cache är det jag vill öppna. Om ni kommer ihåg från den här sliden här, så finns det olika caches här. Jag kan skapa en cache som heter Kalanka eller vad som helst. Jag har ju valt att döpa dem till 2.0.0 eller 1.0.0. Så vad jag gör på den här raden är att jag skickar in version här, och då kanske jag står 2.0.0, och då är det den cachen jag vill öppna. Så jag öppnar en ny cache. Och det där är ju asynkront såklart som allt annat, så jag behöver köra wait på den. Jag får sedan en referens till den här cachen som är öppnad. Och jag bara loggar att nu håller jag på att cacha filer. För att cacha ett gäng filer så här, eller rättare sagt ett gäng requests, för det är ju request och responses vi jobbar med här. Jag vill cacha ett antal requests. Då använder jag add all som tar en array av en array av requests egentligen som parameter. Om jag skickar så här på det här sättet, att jag bara skriver en URL på det här sättet, då kommer den här metoden automatiskt att liksom göra en förfrågan, en get-förfrågan då givetvis, mot de här resurserna, hämta resursen, få en respons tillbaka, och då är det den responsen som kommer att sparas tillsammans med den requesten som det här API:t använder sig av. Så i det här fallet så kommer den att spara två stycken request och två stycken response. Jag returnerar, det här i sin tur returnerar ju ett promise.
och jag bara returnerar det promiset rakt ut här till wait until, så är det det promiset som wait until kommer att vänta på. Jag skulle kunna returnera ett undefined och köra await på cachen här och det skulle få samma liksom, samma effekt. Men det är lite snyggare att göra så här, så slipper jag en rad kod. Här kan jag ju givetvis då lista alla resurser jag vill cacha. Men ni inser också ganska snabbt att den här listan kommer ju att växa. Alltså alla små ikoner, alla bilder, alla JavaScript-filer. Så fort jag lägger till en ny fil eller en bild eller någonting, då måste jag komma ihåg att gå in här och tala om att den här ska läggas till också. Då tänker man, ja men vadå, kan man inte bara skriva, det var smidigt, man bara kunde skriva stjärna och så cachar den allting. Här behöver vi då tänka lite på hur HTTP fungerar och hur klient-serverkommunikation fungerar. Den här koden vi skriver här är ju på klienten. Om vi bara skulle skriva stjärna här, så klienten har ju ingen aning om vilka resurser som finns på servern. För att hämta en resurs på servern måste den sätta ihop ett anrop och be om just den där resursen. Det finns liksom ingenting, inget HTTP-meddelande som är get all, som på något sätt bara servern bara kastar ur sig allt den kan komma på. Utan vi måste hela tiden be specifikt om varje resurs för sig. Och det är också därför vi måste lista varje resurs för sig här. För att klienten har ingen aning om vad det här finns. De enda som vet om det just nu, det är ju egentligen ni som sitter och skriver koden här. Ni vet vilka bilder ni har lagt in och så vidare. Men det finns liksom ingenting annat här som gör det. Givetvis skulle vi kunna sätta ihop något skript här som frågar servern vilka resurser finns och så svarar den tillbaka och så använder man dem för att cache upp. Och det finns ju massvis med bibliotek och grejer som bygger ovanpå service worker som säkert har den typen av funktionalitet. Men i grundläget i det här fallet så behöver vi lista alla de här resurserna. Jag ska visa ett annat sätt sen som gör att vi snarare lyssnar på nätverkstrafiken och så tar vi och cachar allting istället som går där. Ja, det kommer här. Om vi istället gör så här då, istället för att lägga det här på install eller både och, vi skulle kunna ha det på install och sen lägger vi också på fetch. Här har jag det här exemplet att det kommer ett anrop från webbläsaren som går igenom service worken. Vi tittar på anropet. Vi hämtar data från servern tillbaka till oss och sen skickar vi den datan tillbaka till webbläsaren, men vi cachar den också i cachen. Så att om det skulle vara som så att vi misslyckas med att anropa servern så kommer vi kunna hämta den från cachen istället. Nu kan vi titta på hur det ser ut. Det är egentligen ingen skillnad här, mer än att jag använder en annan metod här nere som heter respond with. Det är helt enkelt så att webbläsaren eller browser-delen här har sagt att det vill hämtas en bild till exempel. Genom att skriva så här, så det vi skickar till respond with, eller rättare sagt, det den tar ett promise och det den data som det här promiset resolvar till, alltså när promiset är färdigt, den datan kommer i sin tur att vara den datan som skickas upp till webbläsaren eller skickas till den delen i webbläsaren då som svar på den här requesten. Jag skulle ju kunna här, om jag vill, så skulle jag kunna i princip bara se till att alltid skicka tillbaka samma bild eller samma. Så fort det kommer att man vill hämta en bild så skickar jag bara en bild på en katt. Då kommer ju liksom i praktiken det innebära att så fort vi använder bilder på vår sajt så blir det alltid samma katt som kommer tillbaka. Så här kan vi ju alltså gå in och styra det här väldigt, väldigt finkornigt och hur vi vill hantera det. Så vad jag gör här är att jag konstaterar att requesten är ju ganska viktig. Den får vi med event.request. Alltså det är det som webbläsaren har nu skickat mot servern. Vi tar emot det här innan vi skickar det till servern. Tar requesten och skickar in den till en metod jag har skrivit som heter cached fetch. Den är också asynkron. Jag valde att lägga den utanför händelsehanteraren. Det spelar ju ingen roll i det här fallet om den ligger innanför eller utanför. Jag bara visar på två olika sätt vi kan göra detta. Jag gör en try runt det här, för nu är det en massa nätverksanrop. Den här try-satsen, den räknar vi i princip med att den kommer att fallera någon gång. Alltså, någon gång kommer vi inte att få svar från servern. Och det är liksom by design i det här fallet. Till exempel om användaren är offline, då kommer den här try-catchen att lösa ut och vi kommer att göra det som står i catch här så småningom. Så det första jag gör är att jag använder fetch. Och fetch känner ni ju säkert till, har ni ju använt en del kanske. Här kan man ju spesa, man kan ju gå in och så spesa en URL och så kan vi lägga på lite olika flaggor om det ska vara post eller get eller någonting. Men vad jag gör är att jag tar det här request-objektet som webbläsaren har skapat
och så bara skickar det till fetch. Jag börjar med, alltså, då står allting färdigt och klart här. Det som händer nu är att nu sker anropet till servern. Och om det lyckas så får vi en respons tillbaka. Om det misslyckas det här nätverksanropet, då kommer catch-satsen att gå in och fånga det här. Men vi börjar med att det här lyckas. Vi har nätuppkoppling och vi får ett svar. Då får vi en respons tillbaka. Och respons, det är ett responsobjekt som innehåller hela svaret från servern. Då har vi ett request-objekt, det är det vi skickade till servern. Och vi har ett responsobjekt, det vi fick från servern. Då återigen så öppnar jag min cache. Det har jag faktiskt glömt. Self.caches.open borde jag skrivit här då för att vara konsekvent. Jag öppnar cachen och sen använder jag metoden put för att lägga till en sak i cachen. Bara en och ingenting annat. Och vad är det jag lägger till? Jo, jag lägger till request-objektet som nyckel. Alltså det här som webbläsaren har satt ihop. Och sen tar jag en clone av response-objektet och lägger till i cachen. Jag misstänker, och jag har skrivit det här, att man gör så här för att vi kommer inte att vänta på den här cachen nu. Vi skulle kunna skriva ett await framför cachen, men då betyder det att den webbläsaren sitter och väntar på att få sitt svar. Då skulle den behöva vänta lite längre. Den skulle behöva vänta medan vi sparar ner det här i cachen också. Och det finns egentligen ingen anledning att vänta på det. Vi kan liksom bara göra det senare. Det spelar ingen roll. Och vad vi gör är att vi returnerar responsen innan vi har väntat, innan den här har skrivits ner i cachen. Och i och med att vi returnerar responsen, och det här är en referensvariabel eller en referens till ett objekt, då finns det alltid risk att någon annan efter här går in och modifierar den här responsen. Kanske till ta bort grejer i responsen innan vi har hunnit spara ner den i cachen. Och då kommer vi att få okonsekvent data. Så det är nog, jag misstänker att det är därför man alltid gör kloner när man sparar ner. Jag har inte hittat något riktigt bra referens på det. Men det skulle vara min bästa gissning i alla fall. Så det här betyder ju att för varje sak som webbläsaren nu efterfrågas så skrivs den automatiskt ner i cachen. Så länge allting är frid och fröjd. Det här betyder också att en användare som surfar runt på er sajt så småningom har den kanske nått alla grejer. Den har laddat alla bilder som fanns att ladda. Ja, då finns alla de bilderna och alla de här sakerna i cachen. Skulle vi då hamna offline så skulle helt plötsligt den här fetchen när vi försöker hämta en grej från servern, ja, då svarar inte denna. Då kommer vi in i cachen här nere. Den säger okej, okay, vi serving cached result instead, typ. Och då går vi in i cachen igen, self.caches skulle jag skrivit, .match. Vi skickar in requesten, då kommer det här cache-objektet att leta. Har jag en respons som motsvarar den här exakta requesten? Yes, det hade jag. Och då får vi tillbaka responsen och då är det den responsen som returneras här istället för responsen som kom från fräf från servern. Hänger ni med på det? Det är lite så halvt knepigt, speciellt som ni märker att det är massa promises här som ställer till det kanske när man tänker. Johan, hur länge överlever informationen som vi har cachat? Den överlever nog väldigt länge. Den ingår egentligen i det här, om ni kommer ihåg när vi pratade om storage för två veckor sedan. Så pratade jag om att det fanns ju ett API för att hantera storage management i webbläsaren. Få reda på hur mycket data man kunde spara. Vi konstaterade att det var upp till 60% eller något sånt här va, av den tillgängliga hårddiskutrymmet i på användarens dator. Cache-storagen här, den ingår i det, den datan. Så dels kan vi spara ganska mycket data. Och sen så sparas den under ganska lång tid. Däremot om användaren börjar få slut på hårddiskutrymme, då kommer webbläsaren att börja rensa. Och då kommer den ju även i cachen att rensa data som är gammal i första hand. Och så sparar den nyaste datan hela tiden. Och sen till sist kanske om man har väldigt, väldigt full hårddisk så kanske den tar bort allt. Så vi kan ju inte räkna med att den finns där. Men i normalfallet så finns den. Ligger det här utanför vår kontroll helt och hållet som programmerare och utvecklare? Om vi vill rensa cachen, om jag uttrycker mig så. Ja, vi kan ju styra det där med prioriteringar och så här. Om man vill att vissa saker ska prioriteras för andra och så där. I alla fall så går ju det att göra i
Nu kommer jag inte ihåg, i IndexDB till exempel, så kan man ju styra det att det är en prioriterad. Jag vågar inte svära på att vi har samma möjlighet i cachen, men jag skulle inte vara förvånad om det faktiskt är så att vi kan styra det lite mer ingående. Men det är nog ingenting vi behöver tänka på inom ramen av den här kursen, utan då är vi verkligen inne i produktionsfärdiga system och fundera på de här bitarna. Och då finns det så himla mycket annat att fundera på kring service workers också, för det är en ganska komplex, liksom. Det här är en väldigt förenklad bild nu. Det finns väldigt många specialfall man kan hamna i. Man måste börja hantera vad händer när vi har flera webbläsarfönster öppna med olika versioner av service worker installerad. Alltså så här, det finns massa special cases som kan inträffa. Ja, nu vet jag inte om just det kan inträffa som jag sa, men ja, det finns mycket specialfall i alla fall. Den här säger jag inte så mycket om, mest för att det är inte så roligt att lyssna på. Men kort kan man säga att i den här activate-fasen, om det är som så att jag byter versionen nu av min service worker, jag ökar versionsnummer till 2, 3, 4, 5, då är det väldigt dumt att vi börjar ha kvar en massa gammal data, för den tar ju ändå plats, utan då är det ju lite god kutym att vi städar upp efter oss och vi tar bort den gamla datan allt eftersom. Det är i princip det den här koden gör. Jättesnabbt så säger jag bara att vänta, att lämna inte activation-steget innan jag är färdig. Vad kör jag? Jag kör den här remove cached assets här uppe. Jag läser ut alla keys som finns i cachen, alltså alla version 1.0.2.3.4 eller vad vi har byggt upp, alltså namnen egentligen på cachen. Jag mappar över alla de här, jag loopar över dem, och för varje sånt här namn så kollar jag om det namnet är skilt ifrån den aktuella versionen. Är de skilda åt, då vet jag att det här är en gammal cache, och då tar jag delete på den cachen helt enkelt. Och så gör jag det på allihopa. Jag sparar undan det där ett promise all som returneras, och inte förrän alla då de här har körts delete på, först då returnerar, eller först då kommer activate-fasen att vara slut. Så att det är bara ett sätt att säkerställa att det faktiskt tas bort allt som fanns. Det här är verkligen så här, ni behöver inte vara rädda att jag kommer väcka mitt i natten och säga att liksom förklara hur ni tar bort grejer i service worker cachen. Det kommer inte att hända. Nej, jag kommer inte väcka er mitt i natten för någonting. Det ska inte vara oroliga för. Men speciellt inte för det här. Skulle ju kunna inträffa att jag frågar hur man skapar ett image element i domen. Det skulle kunna inträffa, men inte det här. Det kan ni vara lugna med. Vi ska börja titta på det här nu då, lite mer praktiskt. Jag ska försöka visa lite hur det ser ut. Jag hade ju tänkt, det här är typiskt så här som Mats skulle ju ha suttit här och kodat ihop allt. Det här var ju min hemska plan, men så fick jag sitta och koda ihop istället, så får jag visa det för. Men om vi tittar på det här då. Återigen i den här application-fliken i webbläsaren, den behöver man i princip när man jobbar med service work, får man ha den här uppe hela tiden. För den här behöver man liksom trixa med ganska mycket. När ni går in under service workers, vad ni kommer att se här, det är att jag är på localhost 8080. Ni ser att det finns en service worker.js här, då kan ni klicka på den så kan ni se på koden. För ibland hamnar man i ett läge där man bara, men varför funkar det inte så? Och då kan man gå in och titta på den, så ser man, men det är en gammal version av service worker som kör just nu. Så det kan vara smidigt. Annars ser ni ju tidsstämplen när den hämtades. Visst är att just nu är den aktiverad och är liksom aktiv och igång. Jag är på sajten och den är igång så här. Det kan ju se annorlunda ut om ni går hit och tittar i service worker. Ni kan nämligen slå upp här att visa alla service workers ni har installerat på datorn. Om ni går dit utan att ni besöker sidan, då kanske den ligger i idle eller ligger liksom på något sätt och sover den här service workern istället. Den här update on reload, den är normalt sett inte ikryssad. Den rekommenderar jag när ni sitter och jobbar med en service worker. Kryssa i den där. För det betyder helt enkelt att varje gång ni laddar om sidan så får ni den nyaste versionen av service workern. Annars är det väldigt stor risk att ni sitter och jobbar med en gammal service worker. Det kanske är något ni vill testa och då gör man ju det. Men när vi sitter nu i början så är det rätt bra att klicka i den där. Offline har jag fått så där att fungera, kan jag säga. Jag satt flera timmar igår och bara slet mitt hår varför min applikation typ inte funkade som jag hade tänkt. När jag klickar i offline. Tanken är ju att då så ska den, alltså då har vi inget nät.
Alltså det är precis som att gå in på network och klicka i offline, att då ska det inte fungera att vi har något nät. Men lik förbaskat så fick jag anrop igenom trots att den där var offline. Jag vet inte om det berodde på att jag kanske körde på localhost. När jag testade att byta till 127.0.0.1, då började det fungera, den här offline-flaggan. Så ja, jag har inte kollat upp vad det beror på. Men jag konstaterar helt enkelt att när jag verkligen ville kontrollera om offline fungerade, då stängde jag av Snowpack, alltså i den lokalt. Då brukar ju normalt sett sidan gå ner. Men om allting är som det ska det fortsätta att fungera. Du ska kunna ladda om sidan och den ska fortsätta att fungera trots att Snowpack är avbrutet. Då vet du liksom på säker att okej, nu funkar det verkligen. Så det kan ju vara ett lite sånt där tips. Då ska vi titta på, jag har en pusselbit kvar innan jag kan dema, och det är att vi måste på något sätt ha ett sätt att installera appar på. Och det här är ju den lite svåra biten just nu. För jag tror inte, jag visste knappt det här när jag satt och började göra researchen igår, att det finns nämligen nu i Chrome till exempel ett sätt att installera PWA-appar på. Det är lite svårt att hitta, jag ska visa vad ni hittade, men det finns under menyn, och är man inne på en applikation som har två krav uppfyllda. Det har en service worker installerad och det finns något som heter en manifestfil. Om de två kraven är uppfyllda, då dyker den här install-knappen upp i Chrome och då kan man installera sin applikation. Och i Edge. Ja, det funkar i Edge också. Mats har testat nu då att det funkar i Windows med. För de här screenshoten ni ser här, det är när jag körde Memory-applikationen och så installerade den i macOS. Då dyker den upp som en vanlig applikation i launchpaden heter det va? Och här nere i, vi ska se om den ligger kvar. Men vi kan titta, jag kan göra så här kanske. Memory, där har vi Memory Game. Den dyker upp som en vanlig applikation bara. Jag startar den sådär. Topp. Här är Memory-applikationen. Då ser ni också att den dyker upp här nere som en vanlig liksom app-ikon. Sådär. Man ser några saker här som skiljer den här från ett vanligt applikationsfönster. De här knapparna är ju samma, så det är ingen skillnad. Den har en titel. Ni ser den här lilla pusselbiten och det är helt enkelt att Chromes installerade plugin ligger här. Så att här har jag då lite Grammarly och LastPass och annat som jag kan komma åt direkt via den där. Och klicka på de där tre prickarna. Så kan man också ana sig till att det här verkar ju vara någon form av webbapplikation som ligger och körs i Chrome just nu. Men den visas alltså precis som om det vore en vanlig applikation. Trots att det bara är en webbapplikation. Hur får jag till detta då? För det är det vi ska titta på nu. Jo, trodde jag. Så, då är vi tillbaka. Ser ni den där utan längst upp att det står your recording? Det gör ni inte. Ta bort den ändå. Det är nämligen att man använder den här webbmanifest. Och ja, det där jag pratat om. Vi tittar på en webbmanifest-fil istället. Så här ser den ut. Det här är nog bland det enklare på den här dagens föreläsning. För det här är bara en JSON-fil rakt upp och ner. Jag har döpt den till .webmanifest. Oftast ser man det eller .json. Jag har valt att döpa min till memory.webmanifest i det här fallet. Den ska ha några egenskaper. Exakt vilka kan man givetvis läsa på. Det finns fler än de här, men jag tog med några här. Den viktiga kanske att notera är short name. Och short name, det är det som dyker upp överallt. Alltså det blir i princip appens namn. Om ni installerar den här på en telefon så är det namnet som kommer att synas på startskärmen till exempel. Den ska ha en start-URL och det är egentligen när man startar den här appen, vilken URL ska appen starta på? Och jag har bara valt att sätta det till root-URLen, alltså indexsidan. Display, det beror på hur man vill att appen ska se ut då. Och det är väl främst egentligen för desktop. För kör ni den här i mobil så tror jag inte att ni kan, det är nog ingen större skillnad på de här. Det kan vara lite skillnad i och för sig. Men jag tror mellan fullscreen och standalone så tror jag inte det är någon större skillnad på en mobiltelefon, utan det är nog samma sak. Standalone är helt enkelt en vanlig applikation med bara liksom minimalt ram där uppe, så som jag visade den här memory-spelet precis. Fullscreen, ja då är det väl tänkt att den ska starta i fullscreen. Sen om det där fungerar eller behöver tillåtelse, det vågar jag inte svara på, jag har inte testat det. Minimal UI, då ser det ut som den jag visade precis, fast man har lite framåt och bakåt knappar och sådär. Och browser, ja då är det helt enkelt att det öppnar sitt webbläsarfönster, ett vanligt webbläsarfönster, bara rakt upp och ner med URL och allting. Men det kanske vi inte oftast vill, men det går alltså att öppna dem på det sättet också om man vill det.
Bakgrundsfärg, den här används som splash screen. Nu syntes inte det eftersom den här var igång. Men om jag startade om datorn tidigare och så startade jag appen, då tog det någon sekund innan appen kom igång. Och då är det den där färgen som visas. Då visas den splash screen med den gula färgen och sen loggan mitt på. Det är man ju rätt van vid från mobiltelefon också. Om man öppnar en app som inte har varit igång innan så kan det ta några sekunder och då ser man ett splash screen. Så den kan vi styra med den där färgen. Icons, ja, det är helt enkelt ikonerna i olika upplösningar. Här är också så här, får man göra lite detektivarbete och se vad vill macOS ha för storlek på sina ikoner, vad vill iOS ha för storlek, vad vill Android ha och så vidare. Givetvis kan de i vissa fall skala om ikonerna, men om man bygger en seriösare app då vill man ofta ha full kontroll över hur sina ikoner ser ut i alla olika upplösningar. Så det kan ju bli att man kanske ger en 12, 13, 15 olika ikoner här. Men det är inte konstigt att man lägger dem. Jag har lagt dem i image-biblioteket i public bara och sen pekar man ut dem här. Går man då in i webbläsaren och tittar under... Det är själva filen. Den lägger vi i public-katalogen, precis som jag gjorde med serviceworken. Men vi måste också peka ut den. Vi måste tala om att den här manifestfilen finns. Den hittas inte automatiskt. Vi kan ju döpa den till vad som helst, nämligen. Så i headen i HTML-dokumentet så kör vi en link rel manifest. Och sen bara pekar vi ut manifestfilen. Och det är det som triggar egentligen den här möjligheten till att installera den här nu då. Det är faktiskt som så att i Firefox, jag tror om ni testar Firefox på Android till exempel, då räcker det att ha en manifestfil, ni behöver inte ha någonting mer, så kommer den här att installeras. Men Chrome kräver att man har en service worker. Så att det skiljer sig lite åt mellan webbläsarna i det fallet. Det är lätt att testa manifestfilen om den är korrekt. Ni går in i webbläsaren, klickar på manifest i utvecklingsmiljön. Ja, då ser ni att allting ska vara ifyllt här på ett korrekt sätt. Då fungerar det. Annars så står det att ni har fel. Så dyker de upp här direkt. Så det är ganska enkelt att debugga den där. Då så ska jag visa det lite. Nu får jag nog göra så här att jag tar bort den här ett tag så ska vi se. Så, och sen ska vi ha ett webbläsarfönster. Det är inget webbläsarfönster. Och då går vi till localhost 8080. Och där fungerar ju det jättebra. Och det som är spännande här nu är att här har jag min utvecklingsmiljö. Och då kan ni notera att det finns ingen NPM start här, va? Alltså jag har inte ens kört igång den här. Normalt sett så kanske vi vill att det ska se ut så där, va? Att Snowpack ligger och snurrar. Då såg vi att då gick det igång, sidan laddades om och nu fungerar ju allting så som vi är vana vid att det fungerar helt enkelt. Vi kan titta i inspektorn. Vi kan gå till, jag ska se, vad det laggar. Så. Vi går till application-fliken som är bra och öppen när vi jobbar med det här. Titta här på serviceworken. Vi ser att jag kryssat i update on reload. Så gör jag en förändring och laddar om så får jag det direkt. Här ser vi att jag har massa debuggmeddelanden så jag vet vad som händer hela tiden. Ett tips när man jobbar med de här också det är att fylla i den här preserve log här. Preserve log ser hela tiden till att inte... Alltså den bara fyller på i loggen hela tiden och behåller det gamla. I vissa fall så kan det nämligen visa så att serviceworken när den laddar då bara flimrar det till och så ser man inte vad den skriver ut. Och då får man gå in och skriva preserve log och sen kan man ju cleara den genom att göra sådär. Så om jag gör sådär och laddar om sidan så står det här då att serviceworken uppdateras nu eftersom jag har det här. Den installerade version 2.0, den cacheade sina filer, den aktiverade version 2 och så kan ni liksom följa med vad som händer. Om jag nu ska vi se om det funkar. Om jag klickar i offline här och så laddar jag om sidan. Så händer det ingenting som jag ville att det skulle hända. Och det är den där jag inte riktigt är kompis med. Men jag gör så här istället. Jag går hit och trycker Ctrl-C här. Jag stänger av min Snowpack. Laddar om. Clearar den här bara så att vi ser. Och så laddar jag om sidan. Då händer det lite grejer här, va? An unknown error occurred when fetching the script. Vissa av de här, som den här nere, att vi har någon webbsocket. Då är det ju som så att
Snowpack har en massa grejer installerade för att fixa det här live reloading och så. Så det kommer att ge oss vissa problem i det här fallet. Men vi ser också att service workerna säger nu serving a cached result. Så nu har den upptäckt att jag fick inte svar på mina fetch. Då serverar jag de här cached resultaten istället. Och den här fungerar fortfarande. Jag kan ladda om sidan. Funkar. Jag kan göra en hård omladdning med skift. Och då kommer vi att se att under en liten period så såg man att den insåg att den var offline. Men sen hittade den service worker och lyckades få igång den. Och så funkar applikationen fortfarande bra. Och det gör ju också att om jag tar in den här nu då, som vi har här, så är ju det ingenting annat än en sån här applikation. Så den här kommer ju fungera oavsett om vi är online eller offline. Jag kan alltså starta den här när ingenting är igång. Och det var ju det ni såg jag gjorde när jag gjorde så här då. Memory game, jag startar en memory game. Då ser ni att, och det här är lite spännande också, vi får ju debuggningen i det här fönstret så att man kan gå in på den här adressen på localhost och även debugga de här installerade PWA:erna då som vi har. Och sen kan vi köra den där precis som tidigare. Mm. Vad jag inte har visat här nu då, eftersom det är svårt att visa, men som ni jättegärna får testa. När ni skriver sådana här, så om vi publicerar den här på en server med HTTPS så kan man ju besöka den servern via mobilen och testa och installera dem där. Om man är i iOS så behöver man gå in på, nu ska vi se här, man öppnar sidan i Safari och sen går man in på den där lilla pilen, dela-pilen. Och där någonstans så väljer man lägg till på hemskärmen om man kör den svenska varianten. Så det är det sättet man gör på iOS. Och det här borde jag förberett, nu har jag glömt bort det. På Android så dels så kan ni ju i Android välja att paketera er app som jag har pratat om tidigare och lägga in den i Play Store. Finns ju den möjligheten. Då måste man ju dock vara med och utveckla programmet och sådär. Den möjligheten har man inte i iOS. Då måste man skapa den med hjälp av React Native eller något annat, någon annan teknik. Men i Android så tror jag att det ska vara rätt uppenbart i Chrome och hur man installerar den där appen. Ja, jag kan visa det också. Här, om ni i, vi stänger ner den där. I Chrome på macOS och Windows. Om ni går in här, så här där det står Open in Memory Game. Om ni inte har installerat den här appen tidigare så kommer det stå Install Memory Game där istället. Och då klickar ni på den och det är då den läggs till på hemskärm och allting på macOS. Jag misstänker Mats att det ser liknande ut på Windows då i Edge. Ja, det gör det. Det ser kanske lite annorlunda ut med den nya alternativen. Men innebörden finns där i alla fall. Ja, det ligger på en undermeny i Edge. Ja, okej. Okay. Eller i Chrome fungerar det ju säkert också i Windows-miljön om ni vill testa det. Och det är lite spännande om ni vill testa det redan nu. Ja, men om ni har Spotify till exempel så kan ni ju gå. Spotify är ju en PWA i grund och botten. Om ni går in till webbspelaren i Spotify så kan ni klicka på install Spotify och så får ni den installerad. Det är inte samma sak som den vanliga Spotify-appen då, utan det är helt enkelt webbversionen som blir som en installerad app. Så att de har ju redan det där fix och färdigt. Och jag tror att om man går in där ibland och tittar på vissa webbsidor eller webbapplikationer så kommer man säkert se att de har stöd för att installera sig. Men här har vi ju ett typ kommunikationsproblem skulle jag vilja säga. Hand upp här nu. Hur många visste om att man kunde installera webbappar på det sättet? Ja, Elena visste om. Jag har Messenger och Spotify på det viset. Ja. Jag tyckte inte om att gå in på Facebook för att skriva på Messenger. Nej, precis. Så det går, men jag tror ju att de absolut flesta är ju helt omedvetna om det här. Så att jag misstänker väl att det är nog inte långt borta innan vi får API-anrop som gör att man kan skapa en knapp på sin sida där det står install. Och sen klickar man på den så får det ju komma upp för, just det, vi ska se här. Jag ska testa en grej. Det kan vara kul att se hur det ser ut. Om jag går in på CoreSpace, jag funderar på en Slack-konsol. Kan ni få se hur det ser ut? Nej. Det som tur hade vi inte.
best example of PV is Starbucks, Spotify, Pinterest kanske. Jag tänkte jag skulle ta något, nu får ni se hela min Pinterest. Det får ni leva med. Jag ska bara, ni ser ingenting nu, jag ska bara logga in här lite snabbt. Så då ska vi se. Yes. Då får ni se. Pinterest som har det här också som en webbapp. Klicka där. Install Pinterest. Då får man upp en sån här install app och så måste man godkänna. Och jag misstänker, jag har inte lyckats hitta att man kan det, men det här att trigga liksom den biten, det borde gå att göra via API-anrop om inte annat. Och då skulle man ju kunna ha en liksom stor knapp som säger installera mig på din telefon eller ditt skrivbord. Då testar vi väl den där. Pang, då startar den om och så ser vi att vi får upp allting som en sån här installerad app istället nu då. Och nu finns också Pinterest direkt när vi söker på appar i datorn. Så sådana här appar kan ni egentligen bygga. Alltså steget är inte från det ni har gjort nu när ni gör en webbkomponent. Att ta det steget till att sen bygga en sån här app är ju inte stort. Det är bara, det är inte mycket ni behöver lägga på i en service worker för att få det att fungera någorlunda grundläggande i alla fall. Sen, alldeles strax Helena, sen har jag och Mats funderat en hel del, eller jag har suttit och funderat och sådär, att här finns ju möjligheten nu att kombinera ihop det här med webbkomponenter. När jag har visat exemplen här, då är det ju hela sajten så att säga som vi cachar in service worker. Här skulle det vara jätteintressant att kanske börja undersöka, när jag nu skriver en komponent som memory gamet eller bartboarden eller whatever, om bara den komponenten kan ha en egen service worker som är kopplad till sig. Och vad händer då när vi har 3-4 olika service workers med, av komponenter som delar samma sida och sådär. Jag har inte börjat labba på det, men jag misstänker att det borde gå med tanke på vilka scope vi har att förhålla oss till och sådär. Och lyckas man med det så blir ju varje service worker mycket lättare att underhålla också, för de bara fokuserar på sin lilla komponent. Men ja, inte hunnit titta på det ännu, men det finns helt klart förbättringspotential där. Yes, Elena? Jo, jag tänkte fråga det du sa om Spotify till exempel. Om man går in där och trycker ladda ner och hämta så får man en .exe-fil. Mm. Då är det den vanliga Spotify-applikationen, native-appen. Okej, har jag inte lyckats ladda ner på den då. I just Spotify-fallet så måste man gå in på webbspelaren. Och hur hittar vi till den? Så du skickar en länk till mig om ni är med den häromdagen. Det är alltså inte ladda ner där utan öppna webbspelaren där. Så öppnar man webbspelaren. Sådär. Och sen går dit och sen install Spotify. Då får man en annan version. Och det här visar ju ganska tydligt, liksom, Spotify är för stora för att kunna bara liksom förlita sig på PWA. De vill ha den här installerade. Det är mycket möjligt att i det fallet också så finns det kanske vissa API-er som de inte kommer åt via webbgränssnittet. För när man bygger en sån här PWA, vi är helt begränsade till de API-er som finns i webbläsaren. Det finns, vi får inga speciella tillgångar bara för att vi installerar den här PWA, utan det är ju bara en webbläsarfönster. Det är bara detta webbläsarfönster lite snyggt anpassat då. Men däremot, om man vill, har man en Android-telefon så är det väl just på Android-sidan man har kommit längst med liksom anpassning och integration. Så installerar man en PWA på Android så har du väldigt, väldigt hög liksom integration. Till exempel det här med pushmeddelanden. Där får du upp pushmeddelanden på precis samma sätt som alla native-appar. Så att där är det liksom ingen skillnad på det. Så det kan också vara något som är kul att testa på. Och som sagt, vår plan är att det här får ni testa på i den sista examinationsuppgiften om ni vill, som ett frivilligt steg. Men jag säger inte att för att få VG på den uppgiften så måste man ha en service worker. Det kan jag inte säga, men
då får det vara jäkligt bra det andra i så fall, om man ska komma upp på VG-nivå utan service worker. Så jag kan nog tycka att det är liksom... Sen så säger jag inte heller att bara för att ni har en service worker så får ni VG. Det funkar inte så heller åt andra hållet, bara så att ni är medvetna om det. Men det, vi kommer att spesa det här i den uppgiften som kommer ut här under veckan. Har vi några frågor här? Jo, jag kanske inte var färdig. Vad är det? Kände mig färdig. Ja, men det där har jag sagt redan. Nej, så att jag var ganska färdig. Vi är inte färdiga med service workers. Jag kommer att prata vidare om detta nästa vecka och nästa vecka igen. Nästa vecka kommer vi titta lite mer på vad ska vi titta på nästa vecka? Jag glömde bort, vi ska titta på nästa vecka. Vi kommer att titta vidare på de här bitarna som i alla fall rör det här. Det handlar lite om routing, tror jag, och hur vi bygger upp URL:er och location och hur vi jobbar med de bitarna i webbläsaren. Och sista veckan kommer vi mest att titta på det som är över alla andra API:er som finns, WebAssembly och sådana här saker. Hur vad det är för någonting, mer än orientering över API:er. Det är nog det vi har kvar, tror jag. Elena? Nu har jag .exe:n av Spotify och jag installerade webbgrejen. Men nu när jag accessar det, hur vet jag vilken som är vilk? Alltså, den webbspelaren, sparas den på min dator då, helt enkelt? Serviceworken installeras i webbläsaren. Så att det installerar, det kommer inte att sparas någon liksom data utanför webbläsaren, utan allting ligger i webbläsaren. Det enda som sparas så att säga utanför webbläsaren, det är att operativsystemet sparar genvägarna för att starta applikationen. Okay. Men ingenting annat. Däremot med en exe-fil, ja, då installeras den ju native på datorn. Sen hur man ser skillnad på dem. Ja, alltså det, förhoppningsvis kanske man ser lite skillnad i den översta baren då. Lite hur den, ja, precis hur den är utformad. Men i övrigt så är det ju inte så stor skillnad. Sen kan det ju vara, i Spotify-fallet så tror jag man märker skillnad efter ett tag för att de beter sig kanske lite olika, för de kanske har olika kodbas. Men här ser man ju ganska tydligt då att det är en webbapplikation på just den där och den där lilla pusselbiten. Men helt enkelt, nu kan jag accessa både den webbplayern och min .exe liksom samtidigt från, liksom, om jag tycker på start så finns de båda där. Ja, du borde kunna köra båda samtidigt parallellt. Sen hur den liksom synkar det kan du få problem. Men det är ju en Spotify-specifik grej, hur många spelare man kan ha igång samtidigt och sådär. Men bara så att man förstår att man kan accessa den här via liksom sin egna, ja, i startmenyn. Och så kan man ha till exempel en .exe och en native och en webb. Ja. Ja, precis. Däremot så inser jag nu att jag verkar inte kunna duplicera den här så att jag skapar flera. Jag försökte skapa ny, men jag kan bara få upp den en gång här. Och samma sak om jag... Ja, men titta. Det var ju lite trevligt. Ja, det ser jag inte. När jag tabbar så får den faktiskt en egen ikon som heter Memory Games. Så den... Ja. Precis. Men så nu välkomna. Nu kan ni skriva appar för... Windows, Linux, macOS... Android och iOS då i ett svep. Så det var en rätt produktiv föreläsning på det sättet. Sen vill jag bara varna att det är lite frustrerande när man sitter och jobbar med service workers, och det kommer ni stöta på ganska mycket också, att folk blir liksom bara, åh shit, ja, vad det strular. Och ofta handlar det om, jag lurar mig på det här, att den inte, när den är installerad, att man måste ladda om den en gång för att den ska liksom aktiveras och sådär. Det är lite sådana där saker man får sitta och pula med. Men i grunden att bara sätta upp det här memory-spelet till exempel, det är ganska smal sak. Det är mer jobb att skriva memory-spelet än vad det är. Definitivt mer jobb att skriva memory-spelet än vad det är att liksom lägga in service work och sådär i slutet. Ja, Johan, är det här bara en cool feature så att säga som vi kan stoppa in i våra applikationer, eller finns det applikationer som vi definitivt måste överväga att verkligen använda det här? Alltså det går väl tillbaka till den här diskussionen vi hade om native versus hybrid versus PWA.
Jag satt och tittade lite, dök upp i mitt YouTube-flöde, för jag har hållit på med för mycket med PWA nu sista veckan. Så dök det upp någon, så why I stopped using PVA, eller why I stopped using service workers. Men då var det mycket, handlade i de här kritiken, så handlade det väldigt mycket om när man använder service worker på sajter. Alltså när vi tänker oss rena informationssajter. Och så vill man kanske använda service worker för att snabba upp och casha upp och sådär. Och då, både du och jag, Mats, och ni studenter har väl märkt det när vi kör Gatsby till exempel på kurshemsidorna. Och ibland så cachar den där informationen lite väl hårt. Så att trots att vi har uppdaterat så får ni inte upp den senaste föreläsningen och sådana här saker. Och där misstänker jag att det är service worker som ligger i bakgrunden och spökar. För Gatsby har just en service worker som installeras och ser till att er applikation, alltså jag tror att ni kan köra kurshemsidorna offline om ni vill. Det bör fungera. Så på den, jag skulle nog säga så här, om vi bygger den där typen av sajter så kanske inte service worker är det första man ska hoppa på. Då finns det så väldigt mycket mer att jobba kring SEO och prestanda på andra sätt. Men när det kommer till att vi börjar liksom se webben som en utmanare för att bygga applikationer på det här sättet. Ja, men då tycker jag att det börjar bli klart motiverat. Och tittar vi på applikationer så användare är ju ändå vana vid. Jag menar, har du den senaste versionen av Zoom eller har du den senaste versionen? Alltså användare är på något sätt vana vid att applikationer har olika versioner och att man inte, vi har vant oss vid det över åren. Men man är inte van vid att man kan ha olika versioner av en webbsite. Liksom. Att man går in och så ser du en information på samma URL och jag ser annan information på samma URL. Det bryter ju också lite mot liksom webbens på något sätt grundprinciper kring hur resurser ska hanteras och sådär. Jag vet inte om det var svar på frågan, men... Ja, något svar var det. Ja, det var ett svar. Jaha, titta, vi fyllde 2 timmar idag också. Det som gäller framöver är att jag måste få ut labb 3, deadline labb 2 på fredag. Där har jag också lite grejer jag måste fixa. Föreläsning torsdag i den andra kursen och då ska vi prata säkerhet, kryptering och annat skoj. Det är rätt roligt faktiskt. Det ska bli skoj. Ja. Tyst var det här. Någon fråga om någonting innan jag stänger av inspelningen? Annars stänger jag av inspelningen alldeles strax. Då säger vi hej då till YouTube. Bye bye.